Hej, välkomna till Danspassion. Nu är det dags för nytt avsnitt, Maria. Det är det. Det är ju måndag kväll och det är dags för att släppa ett nytt avsnitt. Och denna gången så handlar avsnittet om massa olika danser med lite fokus på fox. Ja, och vi får reda på massvis med nyheter som vi i alla fall inte hade någon aning om. Nej, precis. Om danstävlingar till exempel. Ja. Mm, vi kanske inte ska avslöja mer än nej, så när det gäller nu var det faktiskt du som började. Ja, men förlåt. Ja. Men, vi kanske men apropå danstävlingar så är det en hel del som ligger i pipen så att säga. Det är många på gång. Ja, och dessutom verkar det ju som restriktionerna har släppt nu eller kommer att släppa inom de närmaste veckorna. Ja. Vilket gör att vi kan till och med få gå och kolla på danstävlingar. Ja. Alltså danstävling med publik. Ja, bara en sån sak. Ja. Så det ska vi gå och göra. Vi ska gå och kolla på danstävling i Göteborg med Gothenburg Elite Dance. Mm, det är tiodans. Ja, Lassars dansskola är det som håller i det liksom. Mm, stämmer. Och vi har anmält oss till danstävlingar. Jajamän, två stycken. Vid en dag så är det faktiskt tre tävlingar på en dag som vi ska göra. Det blir tufft. Ja, fast det blir bra. Ja, det blir bra. I alla fall om, ja. Vi har ju många chanser i alla fall, om vi säger nej, men så. Det blir roligt att träffa mycket folk också. Ja, superkul. Ja. Och vi har kommit igång och träna som 17 faktiskt. Ja, det har vi gjort. Och om vi nu återgår till tävlingarna så är det ju Onlinebuggen 2.1 också. Och vi pratade ju om det i försnacket för ett tag sedan angående Onlinebuggen 2.0. Att de ska kanske få med flera olika danser, inte bara bugg. Och det är så nu. Nu är det alla BR-danserna utan West Coast Swing tror jag skulle vara med. Så att det är bara in och anmäla sig och det är 20 eller något liknande september som var sista dagen. Och kan man inte gå och kolla på tävlingarna så finns ju de på Dans-TV att titta på. Mm, Onlinebuggen finns bara på nätet. Ja. Och de flesta andra sänds ju på nätet också, på Dans-TV. Ja. Och vi kommer att sända så mycket som möjligt när vi har möjlighet att vara på danstävling. Men vi är ju inte på alla. Nej, och om vi nu ska tävla så blir det lite svårt också. Ja, det gör det nog. Ja, vi får vara väldigt snabba. Ja, men det brukar vi ju vara. Ja, i och för sig. Både in och ut. Ja. Nej, men nu ska det bli ändring på det. Nu börjar vi träna inför instruktörer och vi har tränat hemma och vi har varit i Borås och tränat och... Mm, det är så kul att dansa tillsammans med folk, även om vi inte byter runt någonting när vi är tävlingstränare. Så bara att dansa där det är fler dansare, det är ju helt magisk känsla. Och få massa tips och råd från folk. Ja, så himla roligt. Mm, det är kul. Ja, och apropå danskurser, så i dagens avsnitt så pratar de om en danskurs som de kommer att hålla i vår, i Malung. Ja, det är ju inte ens bara dem, utan det är en gigantisk mängd med instruktörer. Men ska vi fortsätta och diskutera det? Vi kan väl bara säga att glöm inte att kolla in det. För vecka det är... 24. Ja, och jag tror att de här biljetterna kommer att börja släppas snart. Ja, och många instruktörer, och det ligger ute på deras hemsida. Det gör det, där får man se mer information. Och man får höra om mer information i avsnittet. Det gör vi. Då sätter vi på det, tror jag. Ja, men jag tror vi gör det. Det blir väldigt krångligt annars. För då börjar vi upprepa alltihopa. Nej, det ska vi inte göra. Nej, det gör vi inte. Vi sätter på dagens avsnitt med Erika Lundby och Tony Mörk. Ja, och så säger vi faktiskt denna gången, vi ses på dansgolvet. Ja, det gör vi. Ha det gott! Hej då! Hejsan och hjärtligt välkomna till Danspassion. Vi sitter i Mörrum idag, Maria, i våran husvagn. Jajamän, idag igen. Och idag är det fredag, tror jag, att man börjar bli lite veckovill. Ja, vill märka bittert på måndag morgon vad det är för dag i alla fall, för då ringer klockorna. Usch, då ska det jobbas igen. Ja. Här har vi haft lite blandat väder, så vi får hoppas på att det inte droppar för stora droppar på taket, för då lär det nog höras. Ja, men jag tror att man överlever det i varandra. Tror du? Ja. Vi har i alla fall fått in två nya gäster och en av gästerna har vi faktiskt haft vår första telefonintervju med. Telefonintervju med. Mm. Och det var väldigt länge sedan. 2 år sedan nästan kom vi fram till. Ja, det kan nog stämma. Och vi har faktiskt inte träffats mer än den här gången i verkliga livet. Och en liten skymt på Öland för 2 år sedan. Men då stod hon upptagen så då kunde vi inte störa henne. Nej, precis. Nej, upptagen. Men nu har vi haffat henne i alla fall.
plus en annan som vi har pratade med också på Öland, har jag för mig. Och har jagat länge. Ja, men han bor ju helt fel. Han med. Ja, eller också är det vi som bor helt fel. Ja, men vara. Vi kanske ska avslöja vilka det är nu. Jag vill göra det då, okej. Okay. Erika Lundby och Tony Mörk, hjärtligt välkomna till Danspassion. Tack så jättemycket. Erika, du har Kalmar Happy Dance, eller Happy Dance. .se, vad vill du kalla det för? Happy Dance. Happy Dance. Ja, ja. Finns ju på flera ställen i Sverige nu, så ja, inte bara Kalmar längre. Mm. Hur funkar det? Vi har en tjej som driver Happy Dance i Uppsala som har jättemånga kurser där också. Och sen så har vi konsulter runt om i Sverige som håller enskilda kurser på olika orter. Aha. Är det typ franchise då? Ja, precis. Det är det. Spännande. Mm. Ja, det är rätt häftigt att börja med franchise. Och det är ju inte länge du hållit på. Nej, det är 2,5 år ungefär sen startade. Mm. Men ni har massvis med olika danser också. Ja, verkligen. I Kalmar har vi ju jättemycket. Många olika pardanser, solodanser och barndanser. Så det är jätteroligt. Full fart, även om det är pandemi? Ja, det har ju varit mindre grupper och så såklart. Mm. Och nedstängt under vissa tider. Men nu hoppas vi på lite lättnader här inför hösten. Och det är jättestort intresse. Så det är kul. Kul. Mm. Vilken är mest populär? Burlesk inspiration är väldigt populärt. Och sen de klassiska pardanserna, bugg och fox. Nu har vi fått salsa och bachata. Det är också många som är intresserade av tango. Ja, det är många kurser som är populära. Härligt. Mm. Burlesk inspiration har jag nog aldrig hört någon annan ha. Nej, men det är mest pardanser i övrigt, eller? Nej, det är solodanser också. Vi har till exempel flamenco, high heels, chairdance, olika sorter. Dans för hälsa. Så. Mm. Massvis. Ja, det är nästan svårt att välja då. Ja, men burlesk, om vi går tillbaka till det. Mm. Jag tänker ju på filmen burlesk. Mm. Är det typ det hållet? Eller? Det är åt det hållet, men burlesk inspiration är ett koncept som vi har skapat på Happy Dance. Det finns bara inom Happy Dance. Man influeras av burlesk, men det handlar väldigt mycket om att jobba med självkänsla, förhållande till sin egen kropp, att man använder dansen för att stärka psykisk hälsa. Mm. Mm. Så det är jättehäftigt. Bara tjejer som är med? Eller? Vi har haft enstaka killar. Ja. Ja, det är lite olika. En del grupper är öppna för både tjejer och killar. En del grupper är för bara tjejer. Mm. Men ingen för bara killar än så länge? Inte än, men det beror mest på att intresset inte har varit lika stort där. Nej, vi tror att det behövs där också säkert. Mm. Mm. Jag ska dra ner din mikrofon lite bara. Mm. Så. Och idag är ni ju här för att ni har kurser tillsammans också. Ja. Ja. Berätta, Tony, vad håller du kurser i vanliga fall och vad gör ni nu tillsammans? Ja, jag representerar varumärket Foxfusion och vi jobbar ju lite annorlunda än Erika och Kalmar Happy Dance, därför att vi har ingen egen lokal eller egen dansskola så, utan jag samarbetar med olika instruktörer runt om i Sverige. Och nu har jag och Erika samarbetat väldigt mycket här sista åren. Vilket har fungerat väldigt bra, och pandemin gjorde ju att mycket av det som jag höll på med och vi höll på med vart ju helt omkullkastat, men vi hittade ändå en form att göra det här säkert under det här 1,5 året egentligen, och nu börjar vi väl se ljuset i tunneln för att komma tillbaka till någon form av normal vardag igen, tror jag. För ni har haft kurser hela tiden i princip? Ja, nästan. När det har varit möjligt så har vi haft, så kan man säga. Hur har ni löst det då med restriktionerna? Det har varit väldigt mycket kreativitet. Dansat på fotbollsplan utomhus. Har vi gjort. Dansat på gräs utomhus har vi gjort. Bandy. Nej, vad heter det? Basketplan. Ja. Så det var ju att hitta liksom vägar. Väldigt små grupper. Parbundet såklart. Massa restriktioner kring hur kurserna skulle gå till och sådär. Mm. Har ni haft digitala kurser också? Ja, det har vi också haft. Mm. Mm. Har det varit många som har kommit på de här kurserna? Vågar folk liksom i pandemitiden? Ja, men det har det ju varit. Vi har haft begränsade, alltså vi har inte kunnat ta in så många. Nej. Men det har ju funnits ett stort intresse för att ändå hålla igång dansen. Det har det gjort. Men de digitala kurserna tycker jag väl att det har varit lite mindre efterfrågan på. Absolut. Vi hade nog en förhoppning om att ja, men det här kanske vänder och att man är att det är ett stort intresse, men intresset har varit, tycker jag, väldigt lågt. Mm. Och sen om det beror på att våra koncept inte har varit attraktivt eller inte, det kan man kanske inte svara på, men
Jag tror dansen är ändå, man vill på något sätt göra det här fysiskt, i alla fall våran målgrupp, tror jag. Det är ju många som pratar om att man saknar det sociala. Alltså det är ju också därför man går kurs. Alltså dels för att lära sig såklart, men framförallt det här sociala, träffa andra människor och så. Och det blir ju inte riktigt samma på distans. Sen på kursen nu så såg jag att ni går ju runt och verkligen liksom pratar med folk och rättar till eller hjälper till där det behövs och sådär. Och det får man ju kanske inte på den digitala versionen. Nej, inte riktigt på samma sätt i alla fall. Nej. Vi körde ju det live också så att vi kunde se dem och ge feedback och så. Men det är klart man har inte den här personliga kontakten på samma sätt. Mm. Sen måste det vara svårare att se också på en platt skärm än när du ser i verkligheten. Om du ser att den vrider upp, du har ju ögonvrån och tittar och ja, det blir ju en annan dimension. Ja, det blir lite annorlunda. Men det var rätt häftigt också. Du hade mycket teknik då. Såg ut hos oss ungefär som oss er här med alla kablar och kameror. Ja. Storbildsskärm. Men det är, nej, men vår målgrupp är, det har ju vi haft, vi utvärderar ju alltid våra kurser och får ju svar på, och får ställa frågan, varför går ni kurs för oss? Ja, är det för att lära er saker? Ja, det är det ju såklart. Men det här sociala som Erika sa här, att bara få träffa andra. Vi har ibland, eller vi bygger ju ofta våra kurser på event. Att man är på något fint ställe, man kanske får en trevlig middag och de här bitarna. Det är så viktigt för dansarna. Och då är de här digitala kurserna, då får man inte den delen. Nej. Och sen sätter också pandemin hinder för det här att faktiskt kunna. Så det blir ju motkrafter mot varandra. Ja. Vad håller du kurser i annars? Är det Fox enbart eller är det annat också? Nej, det är framförallt Fox, men jag har även kurser i Kizomba och Tango. Ja. Och det är bara pardans. Mm. Det tycker jag är det roligaste. Fox Fusion kallar du ditt märke för. Vad innebär det? Det är ett varumärke som jag och Kimberly skapade då för ett antal år sedan när vi drog igång det här. Och det betyder väl ingenting egentligen mer än att vi blandar in influenser från andra danser i den traditionella Foxen. Och ja, en fusion av danser och skapar någonting kreativt. En del tror att det är en egen dans när vi är ute. Ja, ni dansar Fox Fusion eller ni lär ut Fox Fusion, så är det ju inte, utan det är ju ett varumärke som vi bygger upp verksamheten kring bara. Modern Fox, ungefär som Kalmar, eller som Happy Dance Fox, ungefär samma sak. Beskriv, hur funkar den Foxen då? Ja, om man tittar på traditionellt Foxtrot så bygger ju den på en typ av återkommande stegsekvenser. Man dansar slow, slow, quick, quick. Dansar mycket sluten fattning och sådär. Den moderna Foxen eller Foxen finns ju inte där, utan man har en fördelning av slow och quick steg som passar till musiken, och man dansar kanske lite mer öppet och vid sidan om och plockar in figurer och steg från andra danser som bugg och tango och kizomba, salsa, bachata. Det är väldigt fritt, och det är nog det som gör att det är så populärt också med Foxen och kanske våran Fox, att vi är väldigt fria. Vi säger det finns inga fel. Så länge du och din partner gör någonting roligt tillsammans med respekt för varandra och andra, så, och man rör sig till musik, så dansar man Fox, mer eller mindre. Rör sig i dansriktning. Vi jobbar ju mycket också med föra, följa, alltså det här med roller och vad innebär rollerna, att följare också kan initiera och alltså samspelet i dansen. Att det inte bara handlar om att en ska sända och en ska lyssna, utan att vi gör någonting tillsammans. Att kunna ta utrymme och så. Och prata mycket om kroppsintegritet och sådär. Hur dansar vi, hur tar vi i varandra och så. Hur pratar ni om det då? Det kan ju vara till exempel, idag lärde vi ut en tur till exempel, där det kan bli att föraren drar handen över följarens mage. Pratar man, hur känns det här? Är det här någonting som man gör med vem som helst på socialgolvet? Kan man göra det på ett annat sätt? Vad händer om jag som följare känner att någon gör så här på mig? Jag inte tycker att det känns okej. Okay. Ja, jag kan flytta handen, jag kan säga till. Alltså att vi skapar ett bra klimat på dansgolvet, både förare och följare. Hur brukar det tas emot när ni börjar prata om sånt? För det är ju inte så himla vanligt att man gör på kurser. Väldigt positivt, tycker jag. Det brukar tas emot verkligen. Ja. Det är viktigt. Är det många som säger ifrån att nej, men så där vill inte, det där vill inte jag göra, liksom, så jag är inte med på den här övningen eller så? Nej, alltså på övningarna så är det ju alltid att vi brukar inte visa, alltså om vi har turer som är väldigt utmanande till exempel, då ger vi ju alltid ett alternativ.
Mm. Så att då gör man det ena eller det andra, så att allt finns det. Men just det här med att verbalisera är ju någonting som är svårt. När vi har haft ledarutbildningar så har det kommit fram mycket kring det här med, många har varit utsatta för saker, man har känt att man har tagit på en, man har inte tyckt att det känns okej och sådär, men att man inte har då i den stunden kunnat eller vågat säga någonting. Så att prata om det på kursen är också ett sätt att träna på, att om det här händer på golvet, ja, men då har jag ändå tränat på kursen och säga att nej, men okej, nej, eller jag har lärt mig att flytta undan en hand eller så. Så kan det vara lite lättare i en sån situation. Ja, för det är ju viktigt att båda tycker att det känns okej då, så att man inte, som den som blir tillsagd, det liksom blir, ja, men att man inte vågar göra någonting då, liksom, att man blir rädd för att ta i, liksom. Eller gå ut och dansa. Mm. Ja. Mm. Ja, det är jätteviktigt att man säger det på ett bra sätt, såklart. Mm. Ja, men precis. Att man säger, för annars är ju risken att man bara inte säger någonting och aldrig mer dansar med den personen. Och den personen vet inte att det den gjorde upplevdes som obekvämt eller till och med kränkande. Det är ju väldigt individuellt vad som är obehagligt eller lite välbehagligt ibland också. Men vi är väldigt noga med när vi väljer, när vi planerar kurs och vad vi ska plocka in på en kursdag eller en kurshelg. Så grunden är att alla deltagare ska kunna och vilja göra det som vi tänker lära ut. Både de fysiska förutsättningarna och även med den här typen av frågor också. Vi väljer inte att göra en figur där man är, att man har, att man ska kanske ta på varandra och sådär. Då tar vi bort den. Om det inte är en speciell, att man är en speciell grupp och man vet om det här innan. Eller att vi har lyft och sånt där. Det är inte säkert att alla kan göra det. Och då väljer vi att inte ha med det. Så vi är väldigt noga med det, hur vi planerar och väljer vad som ska vara med. Och det märker vi, jag märker det framförallt, jag tror Erika också gör det idag. Så är det ju fullt normalt och att både killar och tjejer både för och följer på kurserna. Blickar jag tillbaks 5-10 år i dansen, så om jag som kille, jag var jätteunik när jag gick kurs, för jag gick som följare. Och då var det så där att kursledare nästan så här, eller inte nästan, det var så också vid vissa tillfällen att Tony där borta, han går som tjej på den här kursen, så vill ni inte dansa med honom ni killar, så då får ni stå över och så. Sånt existerar inte idag, utan det är väldigt transparent mot könsrollerna i dansen. Är det många killar som går som följare? Ja, det är det. Det är det? Ja. Eller definiera många, men det är ett antal. Mer och mer kanske. Ja, och det är ingen som reagerar på det. Det är helt naturligt idag. För 5 år sedan var det inte det, kan jag säga. Nej, det var ju mer vanligt i bugg eller liknande. För i Foxen är man ju väldigt nära varandra. Mm. Men Ulrika Wendel dansade jag med igår. Mm. Och då skulle hon föra mig. Det gick inte. Det var helt omöjligt. För det är så svårt att släppa förardelen. Men i Foxen då? För Foxen, i buggen löser du det. I buggen går det okej. Eller ja, allt är relativt. Men Foxen gick inte. Jag förstod inte vad jag skulle göra. Jag kunde inte släppa kontrollen. Det får vi träna på hemma då. Ja, det får vi verkligen göra i så fall. Men jag tror att det är väldigt nyttigt. Väldigt nyttigt. Det är ofantligt nyttigt där. Och är man en van dansare, om man ser till mig själv. Jag har ju fört då i Fox i över 30 år. Att utvecklas nu, det är inte att gå kurser som förare, utan jag går i kurser som följare. Det är det som ger mig utveckling. Mm. Och det är klart att, om man, som i ditt fall, om du börjar följa folk, så är du nybörjardansare i den rollen. Ja. Så att då får man ju vara snäll mot sig själv. Och det tar ju ett tag innan man hittar de teknikerna. Och tvärtom också. Ja, det var riktigt, riktigt läskigt. Ja. Jag måste komma tillbaka till det där med att säga ifrån ändå. För jag är lite nyfiken där. Tränar ni på liksom att faktiskt göra det också då på kurserna? Inte bara säga att man ska säga till om det är något, utan ger ni dem liksom verktyg eller exempel på hur man kan säga på ett bra sätt? Ja, exempel på hur man kan säga för dem ju. Absolut. Mm. Vi brukar ju visa. Alltså, vad gör jag om det här händer mig, eller vad gör Tony? Och det kan ju handla bara om att flytta på sig eller kliva ur. Om jag känner att någon som jag aldrig har dansat med är på väg att dippa mig i ett väldigt avancerat dipp, då kan jag bara sätta ner foten. Jag gör inte det här. Jag behöver inte ens verbalisera det, utan jag har ett sätt att göra det på. Eller någon annan tur där man kommer nära varandra eller så. Gör ni det även åt andra hållet, så att det är du, Tony, som liksom säger ifrån att det här vill inte jag på något sätt? Ja, jo, men det har vi, har det inbyggt i de tekniker och figurer där det finns risk att man kommer på ett sådant sätt att det kan misstolkas eller man kan utnyttja situationen. Då har vi alltid, sätter vi alltid ord på det. Mm. Att vara försiktiga, även om, som nu
även om ni nu dansar med någon som ni kanske lever ihop med, till och med gift med, så om ett litet tag så gör ni inte det längre. Mm. Och då kanske man inte kan göra det här på det här sättet. Och vad gör man då istället? Mm. För jag tänker nog att det är väl så ofta som du, Petra, har tyckt att saker har varit lite så här obehagligt på dansgolvet. Lite för mycket liksom. Ja. Mm. Jag tror att du har reagerat på det nästan oftare än vad jag har. Ja, det kan hända. Men jag har råkat ut för det några gånger, att de börjar kladda liksom i nacken, och det är ju jätteskönt, men det går ju inte ihop med min dans, för att det blir, nej, det är mitt område. Mm. Oftast ska jag säga, det beror lite grann på hur det görs också. Mm. Men det är ju väldigt, väldigt svårt att säga att det här greppet eller den här hållfattningen, det funkar, det är inte okej, men det kan vara okej vid ett visst läge också. Mm. Så det gör det ju ännu mer komplicerat. Eller den här personen är jag så pass vän med, så att det gör ingenting om han eller hon gör det på mig, för att jag, det blir inga sådana signaler så att jag känner mig kränkt, vill jag inte använda, men ja, det är liksom för privat. Mm. Det är ju komplicerat. Det är ett icke-verbalt samspel som sker hela tiden i dansen. Jag tror att det är viktigt att ändå prata kring det. Det var mycket diskussioner för ett halvår sedan, år sedan, om saker som hade hänt på dansscenen i Göteborg, men det var det främst inom latin och dans. Aha. Och efter det så plockade vi upp den tråden och jag la ut en fråga på Facebook och bad folk kontakta mig och berätta om de hade varit utsatta för saker. Och det var ju många som gjorde det, och det var både män och kvinnor. Men då var det ju både det här att man kanske bara har känt att någonting inte känns okej, som du pratar om nu, men också riktiga övertramp. Alltså att man har tagit kroppsdelar där man inte ska och så. Så att det händer ju både män och kvinnor. Och där behöver vi ju hjälpas åt att skapa en trygg dans. Så det är jätteviktigt. Sen kan ju han hamna på helt fel ställe om det går undan. Av misstag. Av misstag. Men då gäller det att man ber om ursäkt, så att man förstår att det är av misstag och inte att det är avsikt. Mm. Tycker jag. Och ofta kan man ju flytta undan så att man får händer där man tycker att det är bekvämt att ha dem. Ja, jo. Liksom. Mm. Men när vi har nybörjarkurser i Fox i Kalmar, så brukar vi alltid prata om direkt så här, nu när vi ska ha fattning, ja, man kan göra så här, man kan göra så här, man kan stå så här. Jag kan reglera avståndet, föraren kan också reglera avståndet. Så direkt när vi börjar dansa med varandra kan vi redan där känna att okej, var är vi någonstans? Och det här kan ju också förändras under dansen. Mm. Men då känner vi också in varandra eller frågar, ja, hur vill du hålla? Liksom. I modern Fox kanske är en fördom ifrån mig då, men är man inte ganska ofta ganska så nära varandra? Alltså fram till, liksom. Intill. Alltså inte öppen fattning och med lite avstånd som man kanske dansar foxtrott äldre varianter. Och vad otydligt det blev. Ja. Mm. Nej, men det är nog olika dansstilar som... Foxen, det är en levande dansstil, den förändras över tid. Om man tittar på hur man dansade ute på för 10, 20, 30 år sedan, så dansar man ju inte då som man gör nu, och man kommer nog inte dansa som man gör nu om 10, 15, 20 år heller. Så det är, men närheten, jag tror att Foxen börjar att bli mindre nära än vad den kanske var för 5, 10 år sedan. Mm-hmm. Det jag tror faktiskt det, för att Det har varit ett läge där det var lite kram, lite godstämning på dansgolvet. Men där man inte tittat så mycket på teknik, utan man har kramats runt lite grann där mellan buggarna. Idag så ser vi det som tryck på kurser att gå, lära sig mer om teknik, hållning, balans. Man plockar in grejer från andra danser, både tango, fox och West Coast Swing, och man vill utvecklas. Det finns, Svenska Danssportsförbundet har ju ett projekt det drar igång nu som handlar om socialdans fox. Vad är det egentligen? Kan man definiera det? Tanken är att kunna definiera vad är modern fox. Och bygga en kurs eller en struktur på vad ska en grundkurs i modern fox innehålla egentligen, eller bör innehålla, och fortsättningskurs och sådär. Så jag tror att det kommer att bli mer, och kanske gå lite grann mot tävling. I Fox? Ja. Mm. Det har ju provats några gånger här. Då är ju frågan, blir det i Fox eller blir det i Foxtrott? Det måste väl vara Fox då, om det ska vara socialt? Nej, i Fox. I modern Fox. Och då drogs det igång ett projekt här för något år sedan med några aktörer då, som har varit i framkanten med Fox. Och man tog fram tävlingskriterier som är jättebra.
som passar in mot liksom dansen som karaktär och mot socialdansen och med det vi har pratat om här nu med respekt för varandra och allt det här. Jättebra tävlingskriterier. Sen dog det här ut lite grann med samband med pandemin. Kommer att väckas till liv igen så fort den går över. Och men då, vad spännande. Ja, finns de att hitta någonstans? Ja, det gör de. Nu är det ju Magnus och Eva i Dalarna som äger projektet. Det heter Nordic Social Dance Council, tror jag. NSDC, något sånt. Det finns på nätet, det finns en hemsida. Med tävlingskriterierna också. Det är riktigt bra. Det tror jag kommer att kanske göra Foxen mer rumsren. För den är ju lite, som du säger, det har varit lite sådär gnussad. Du är ute och gnussar. Ja, för det är tråkigt om det bara ser ut som att, eller bara, men när det ser ut på dansgolvet som att man är på ett högstadiedisco, så tycker jag att det ser lite tråkigt ut. Man bara står och gungar i ena hörnet. Precis som man vilar upp sig inför buggen. Men det är inte den Foxen vi lär ut. Nej. Eller den Foxen. Nej. Som vi har på våra kurser, utan den är mer teknik och ja, mer dans. Vad är dans? Men den har ändå en struktur som att vi kan sätta ord på. Vi har en kursplan och vi lär ut någonting som vi vet fungerar ute på dansbanorna. Mm. Kommer man att kunna tävla enligt de här nya kriterierna som inte riktigt är klara? Men kommer man att kunna tävla i det efter att ha gått era kurser så småningom då? Oh ja, och det kommer man. Och även för andra instruktörer. Men det finns ändå en struktur och den kommer vara tydlig så att man kan lära sig att dansa för att bli en gå vidare i tävlingar. Och det är väldigt socialdansanpassat. Det är det som är häftigt i det här. Ja, det låter så intressant. Ja. Jag snöar in på det, kände jag bara funderar. Jag har ju den gamla foxtrotten, alltså slow, slow, quick, quick. Mm. Kan man använda de stegen och er teknik turer ihop? För jag har jättesvårt, för jag har provat och bara ta enkelsteg som jag har sett att ni, åtminstone det jag har sett, jag har inte tittat jättelänge på er. Så går det mycket enkelsteg. Kan man blanda ihop det med den gamla typen av fotarbete? Oh ja. Absolut. Det är inga problem alls. Och tittar man på tävlingskriterierna som jag pratar om här, så det man säger, kanske inte vi ska fördjupa oss i dem här, men för att beta av första kriteriet att gå vidare, att man dansar fox, så ska det vara en jämn fördelning av slow och quick i en dans. Ungefär 50% slow-steg, ungefär 50% quick-steg. Om man bara dansar quick-steg så är det kanske inte fox eller bara slow-steg, utan det ska vara 50-50. Mm. Och då kan man använda det gamla systemet med slow, slow, quick, quick, för då är man ju väldigt... Då går man vidare till nästa nivå. Då kanske det går bättre. Det kanske går bättre än i buggen då. Ja, kanske är något för oss. Ja. Vi har ju länge pratat om det, att vi skulle haft tävlingar. Ja, men vi har faktiskt diskuterat det. Det har varit kul med tävlingar i Fox. Ja. Men de enda tävlingarna i Fox vi har varit på klubbmästerskapet. Ja, men det är alltid något. Ja, och det har gått ganska bra. Nej, men vi var faktiskt inte kritiska, men vi var lite sådär, men hur ska man bedöma Fox? För det är ju mycket känsla också som man gör i paret. Mm. Men efter att vi hade gått domarutbildningen här så är kriterierna jättebra och tydliga. Och det finns alltså färdigutbildade domare redan? Ja, det gör det. Det finns ett dussintal i Sverige som är utbildad enligt det konceptet. Ja. Mm. Så. Och det har man tagit ifrån West Coast Swing-världen. Så man följer ungefär samma kriterier där, men gjort om det mot Fox-världen. Så det finns en det är, alltså West Coast Swing har man ju tävlat i många år och har en struktur på det. Så att och ärva in det i den svenska Foxen är rätt häftigt. Det är ju jätteintressant. Ja, verkligen. Ja. Jättesugen. Fygnade jag till. Ja, spännande. Jag ser på din tröja där, Tony. Det står Svenska Foxveckan. Vad är det för något? Ska jag svara på det? Ja, det är fantastiskt roligt. Vi hade ju en foxvecka i Malung den här sommaren som var coronaanpassad. Och nästa sommar så kommer vi då arrangera Svenska Foxveckan. Det kommer bli Sveriges största foxvecka i Årskogen i Malung på alla de här vackra utedansbanorna som de har där. Många instruktörer, många olika kurser, många socialdanser under en vecka bara fox. Vilken vecka blir det då? Vecka 24.
Ja. Då hinner man hem och vila upp sig emellan. Så det är dags emellan. Att boka in semester nu. Ja, just det. Bokar man in det först och sen den vanliga dansveckan i Malmö. Fördelen med vecka 24 är ju också då att det är inte så många andra som vill ha semester då. Så är det. Inte på mitt jobb i alla fall. Nej, inte mitt heller tror jag. Nej. Då kan man ju gå in redan nu och läsa det. Ser ni på Tonys tröja också när jag står på baksidan. Foxveckan.se. Kan man gå in och kika lite och så kan man få förtur till när vi kommer öppna upp bokningarna. Det är väldigt många redan som har anmält intresse så det är jättekul. Är det då så att man går liksom de dagar man vill eller anmäler man sig till hela veckan? Eller hur funkar det? Det kommer finnas lite olika möjligheter. Det kommer vi komma ut med sen. Krävs det förkunskaper? Det kommer väl finnas lite olika nivåer, tror jag. Så man ska kunna delta oavsett. Och vi brukar ju alltid försöka lägga upp kurserna så att man ska kunna vara med ungefär där man är så att säga, i paret. Och det kommer också vara ledare som är på olika nivåer, om man säger så. Vi vill ju stötta även de som inte redan är etablerade ledare. Så man kan ansöka om att bli ledare till den här veckan. Utifrån där man befinner sig i sitt ledarskap. Så får man ledarutbildning och man kommer bli coachad och så. Så det är ett jättebra sätt också för de som kanske inte haft kurser så länge och vill utveckla sitt ledarskap att få leda på ett stort event. Nu tittar Maria skumt på Ja, men det lät ju väldigt intressant. Och då men blir det många olika ledare. För Happy Dance har utbildningar, eller ni har utbildningar i att bli instruktör? Ja, det har vi. Och det är då i Fox eller är det annat också? Eller är det instruktör överlag? Så vi har ju haft gemensamt i Fox och kommer ha gemensamt i Fox. Mm. Och på Happy har vi också en utbildning som är för dans generellt. Så leder mer fokus på ledarskapet. Funkar det hemma också? Kan du stänga av dina hörlurar nu? Jag reflekterar kring vilken din ledarroll är och utveckla den. Ja, just det. Vilken din ledarroll är. Eller om då. Det skiljer inte så mycket egentligen på att vara ledare inom dans eller Fox mot att vara ledare i andra grupper. Alltså att vara coacha, vara en förebild, att få människor att göra saker för att de tycker det är roligt och att få ett eget driv. Så det skiljer inte, eller på jobbet, att vara ledare på jobbet. Det skiljer inte så mycket egentligen. Så vi plockar ju mycket från den delen in i dans, ledarskapsutbildningarna i dans. Och att ha en ledarskapsutbildning i Fox, det är egentligen bara en modul som handlar om Fox-tekniken. Alla andra moduler handlar om att få trygga deltagare, få nöjda deltagare. Hur ska vi vara som instruktörer mot varandra och med andra och sådär. Så det, hur leder jag en grupp? Apropå det, hur gör ni när ni är ledare? Är ni det liksom på lika villkor att bägge pratar lika mycket eller hur går det till? Vi försöker ha ett bra samspel. Idag. Ja. Nu tittar de och skrattar åt varandra. Jag vet inte riktigt vad det är. Hur gick idag? Ja, det här slutar inte riktigt ännu. Idag var det första gången någonsin tror jag som vi bara tänkte helt olika saker. Annars brukar vi tänka väldigt lika. Men vi går ju igenom innan vad vi har ju en kursplanering som vi följer. Så vi vet ju vad vi ska ta upp och vem som kommer säga ungefär vad och sådär. Vi vill ju göra det tillsammans. Det känns ju viktigt. Att båda är aktiva. Och vi signalerar ju också eftersom jag är förare på våra kurser och Erika följer, och om det skulle vara snedfördelat i det ena eller andra så signalerar det också till deltagarna, är någon värd mer än någon annan och sådär. Och det finns ju skräckexempel tycker jag när man har kursledarpar och kanske bara föraren har headset och mikrofon och följaren är någon vice docka där. Och vad ger det för signal till dans? Jag håller helt med där faktiskt. Bra tänk. Och där har vi också, tänker vi också till Foxveckan att de som ansöker är liksom par som ansöker och att man är två stycken och båda är aktiva i rollerna. Det känns jätteviktigt i det. Hur har man de här kurserna då i att vara ledare? Är det på plats eller är det också på distans? Vi har haft både på plats och på distans. Vi hoppas att vi ska kunna ha på plats så mycket som möjligt framöver om pandemin tillåter. Är det då på Happy eller finns det på andra ställen med? Nästa kurs har vi planerat i Kalmar på Happy. Och sen får vi se vart de andra blir. Göteborg. Ja, kanske det. Vi kommer. Om vi fixar lokaler och deltagare så kanske de kommer. Det gör vi helt säkert. Vi hade ju Umeå förra året. Så jag är runt lite grann. Det är en bit bort. Vad är det för musik ni brukar spela på era kurser? Väldigt blandad musik. Verkligen. Olika genrer och så. Som musik som passar till övningarna framförallt. Ja. Vad skulle du säga att det är för stil? Nej, det är så olika. Och vi får faktiskt mycket feedback på att vi har
bra musik till våra kurser eller våra övningar. Och vi lägger ner mycket tid på att ska vi göra en övning på något sätt och så ska börja musiken passa till den. Ja. Och det kräver att man lyssnar på det och testar och tränar. Men vi försöker ju ändå hitta det som spelas ute på socialdanskvällar eller dansbandskvällar. Det är ju inte vi spelar ju sällan klassisk dansband eller nej, inte så ofta. Det är sällan utan modern dansmusik. P3 radio trackslistan finns ju inte längre men alltså modern popmusik som ja det som går mest på radio. Ja, populär musik som är på radio. Ja. Sen ska ju musiken, det ska ju dels passa för den turen såklart som man ska instruera eller så. Men det ska ju också ge en form av energi. Det handlar ju också ofta om, vad vill vi ha för energi på den här workshopen? Någon kanske det handlar väldigt mycket om att ta plats och då vill vi ha musik med kraft. Någon annan kanske handlar mer om att hitta in i det här flödet som vi jobbade mycket med idag. Och då vill man ju ha lite den här lugna, flödande musiken. Så att musiken speglar ju också vad det är vi vill förmedla. Hur lägger ni upp en sån här vecka, eller vecka är det inte riktigt nu då, men de här 3 dagarna är det nya kurs, va? Mm. Är det olika kurser varje dag då så att det ska kunna vara samma deltagare eller hur funkar det? Ja, precis. Det är olika innehåll varje dag. Mm. Och krävs det förkunskaper för dem? Nej, alltså det kanske inte är helt att man aldrig någonsin har provat folk. Men vi hade ju ett par idag som bara hade buggat innan. Det gick fint. Jag har inte tänkt på det faktiskt. Jag har utgått ifrån att det är vana dansare här. Sen så kom det här paret och sa att vi aldrig dansat fox förut. Då fick jag en liten klump i halsen. Hur ska det här gå? Men de var jättenöjda och de tyckte att ni går igenom så grundligt. Ni börjar liksom så att till och med vi förstår. Ja. Och nu när man dansar mest med sin partner då blir det inte lika viktigt med att man håller en viss nivå. För att man dansar ju ihop sig med sin partner på sin nivå. Man kan göra saker lite enklare och lite mer utmanande. Och vi har ju haft under alla åren här alla våra kurser är egentligen olika. Och vi har ju deltagare som har gått 20, 30, 40 olika kurser. Oj. För oss. Ett par finns även här på campingen som har gått över 40 kurser för mig då, ett 10-tal för oss tror jag. Det gäller att vara kreativ. Precis. Eller också är det repetition som är bra. Ja, fast vi tycker ju att det är väldigt kul att titta på nya saker. Det blir ju roligt för oss också framförallt. Vi har ju haft massa kurser men ändå så hittar vi på nytt hela tiden. Det är ju det som är så roligt. Hur gör ni det? Ni bor ju inte ens i samma stad. Nej. Vi har ju ett bra Google Drive-dokument. Nej, men vi plockar mycket från våra deltagare, om vi ska välja. Vi tittar på hur det och så gör de någonting som vi... Det där såg ju lite roligt ut. Hur gjorde de det? Och sen så tittar vi igen och så hittar vi våran del av det. Eller på YouTube eller... Och andra dansstilar som vi också dansar och så. Och sen så dansar vi och så bara, oj, nu gjorde vi det här på något annat sätt. Så kunde det bli på det här och så kunde man göra det där efteråt. Så blev det något nytt av det. Så varje gång ni socialdansar tillsammans så är det egentligen en utveckling av nästa kurs? Det är det nog alltid när vi dansar tillsammans på något sätt. Dansar ni även socialt? Alltså vi har ju egentligen inte haft några... Vi tog ju bort nästan alla socialdanser på grund av corona. Så att vi har ju haft väldigt lite. Vi har nästan aldrig socialdansat tillsammans. Något fåtal tillfällen. Mm. Det har alltid varit träning och kurs. Men gör ni det annars? Alltså gillar ni att socialdansa? Oh ja. Ja, absolut. Oh ja, till och med. Fast det är inte helt självklart, tänker jag. Om man jobbar med det så kan det ju bli att det är mer ett jobb till slut. Att det kanske inte är dansa man vill göra på fritiden. Liksom. Jo, men det kan vara en utav våra framgångar, får man väl ändå säga. För vi har ändå kunnat hålla på. Vi har deltagare som kommer hela tiden. Det är att vi också socialdansar. För det finns ju kursledare som aldrig socialdansar och håller kurs i en socialdans, och hur trovärdig är man då kanske i vissa fall i det man påstår. Vi är ändå ute och testar det här och dansar och ser att det fungerar. Mm. Det har vi också fått höra i de feedback vi får att ja, men det är roligt för att det mesta det ni gör och säger går faktiskt att använda. Även om man inte dansar med någon som har gått hos er då? Ja. Det är förbart menar du? Ja. Ja, förbart och följbart. Ja, just det. Alltså att man även har ju tekniker som följer att kunna förstå förning. Brukar ni lära ut att man ska blunda eller titta? Alltså ska man hjälpas åt för att inte krocka eller är det förarens ansvar?
alltid ett gemensamt ansvar för allting i dansen egentligen. Jag tittar ju nästan alltid. Det kan ju vara vissa tillfällen när man kommer in och det blir lite så här mys och sen så är man ju med igen. Det handlar ju också om balans och så. Så att ja, mycket öppna ögon. Det är bra. Det tycker vi är bra. Du har räddat mig. Jag räddade dig igår i buggen. Det är inte så himla vanligt faktiskt att jag får göra. Men det gick bra det också. Ja, men i Foxen händer ju ibland att man om man tar ett steg fram med vänsterfoten och så ska man tillbaka och helt plötsligt kommit någon och kommit ikapp. Mm. Och då har Maria stoppat några gånger eller fångat någon armbåge som var på väg. Vi tänker ju att vi skapar dansen gemensamt som för och följare. Det genomsyrar ju lite allting. Så, vi är aktiva båda två. Mm. Fint. Mm. Ni själva, hur började ni dansa? Så jag blev medlurad till Undergård. På Öland. På Öland. Det var så det började för mig. Jag höll på med annat, zumba och aerobics och sånt. Tyckte att det var kul att med dans och musik. Men inte pardans. Jag kände det liksom inte för mig. Men sen så var Vad var det som gjorde att inte pardans kändes lockande? Jag tror att det var både liksom närhet med människor som jag inte kände. Och jag hade en fördom om vad det var för någonting. Så. Eftersom jag inte hade varit i det själv. Sen så skulle vi till Borgholm och liksom gå ut och festa. Men hamnade på Lundegård istället. Och så de lurar med dig. De lurar med mig, ja. Och så var det så här, gå upp på golvet, spänn armarna, rör på fötterna. Okej. Och så gjorde jag det. Så hade jag sån tur. Så att nu vet jag ju att jag fick dansa med några som var ledare. Så att de var ju jätteschyssta. Och så här, gjorde en tur så här jättelänge tills jag typ följde med. Ja. Så att jag tyckte att det var fantastiskt kul och jag hade ju ingen aning om vad jag höll på med överhuvudtaget. Alltså så. Men tyckte det var jätteroligt. Så sen var jag helt fast. Åkte till Malung på dansveckan. Och sen började jag ta massa kurser. Mm. Kul. Så det var, ja, så det är jag tacksam för. Och det är hur att de lurade dit mig. Ja, 10 år sedan kanske. Något sånt. Och Tony, hur länge har du hållit på att dansa? Ja, jag började, det är över 30 år nu, men jag tänkte på det nu hur jag började. Det var att jag började plugga i Stockholm. Och då på kvällarna så, vad ska jag göra nu det? För jag kände ingen direkt då. Där, så att då såg jag en annons i tidningen, danskurs, kan vi gå iväg på. Tänkte jag, så var det jättekul, då var det framförallt bugg. Ja. Och så var det ju då buggkurs och jag dansade med en tjej där och vi kom in och tävlade lite grann och började med det och sådär. Foxkurser fanns inte. Mm. Så då var det nej, inte för 30 år sedan. Nej, då var det ju slow, quick och lida sig igenom dem och sen var det ju dags att bugga. Säg igenom. Där fick jag med en smäll på käften. Nej, men då. Så började det. Och sen har det under åren bara fortsatt med det. Ja. Sen kurs, den här att vara kursledare och så, det är de senaste, vad kan det vara, 7-8 åren nu, något sånt där som på med det. Hur kommer man på att man vill bli ledare? Inte bara njuta av dansen? Nej, för mig är, jag var dykinstruktör då. Aha. Och tyckte det var kul att leda grupper och jag förstod att om jag ska bli riktigt bra på någonting, då ska jag lära andra att göra det. Då blir jag själv bra på det. Och då tänkte jag dansen, för att utveckla min egen dans, om jag då började hålla kurser tillsammans med den partnern jag hade då, så var det vi bättre dansare. Och sen gav det ena det andra. Mm. Så var det för mig. Erika? Ja, för mig handlade det mer om, alltså jag har ju varit ledare inom olika saker egentligen alltid. Från att jag var tonåring och började hålla pass liksom, i olika saker. Men jag jobbade inom universitetet innan jag började sadla om och jobbade inom socialt arbete och forskade och så inom det. Så för mig handlar ledarskapet mycket om att få vidareförmedla dansen och att liksom få människor att må bra genom dans. Det är ju det som är min passion när det gäller det här, verkligen. Så att, och då vill man ju leda för att lära fler och liksom locka in fler till att uppleva det här fantastiska som dansen ju är. Och vi vet att det är så himla bra för människors hälsa när det görs på rätt sätt, på ett prestigelöst och prestationslöst sätt. Så att därför vill jag vara ledare. Mm. Så det är jätteroligt. Ja, ja, verkligen. Men är du ändå inne på det här med tävling och sådär också?
Ja, men alltså, det beror ju på. Jag tänker, på Happy Kalmar just nu så har vi inga tävlingsgrupper. Men jag tror mest att det är viktigt att man kan ju träna för att tävla. Och det kan vara jättekul. Och då finns det ju en prestation i det såklart, i själva tävlingsmomentet när man är där. Men att sen när vi socialdansar och dansar för att det är roligt, då ska vi kunna göra det utan prestation. Och det är jätteviktigt i, tänker jag, på våra kurser, att det handlar, det är prestigelöst. Ja, vi kan också göra variationer av det vi har tänkt. Och det, ibland blir det som det blir och det är kul och vi gör något bra av det. Liksom. Det handlar inte om att vi ska prestera hela tiden inför varandra, utan vi ger varandra våran dans. Men det är inte alltid lätt. Det är inte alltid lätt. Man vill ju vara duktig, man vill ju vara, ja, göra rätt. Mm. Och det kan man ju träna på olika sätt, att släppa prestation. Och det är ju jättevanligt på alla nivåer, både på nybörjare och även på ledarskapsutbildningarna så möter vi på det. Ledare känner ju också prestationsångest. Gå upp på socialgolvet och så ska man liksom, oh, nu är jag här som ledare, nu måste jag verkligen dansa bra. Mm. Men det händer ju någonting med oss när vi är lite anspända. Då får vi inte samla den här fantastiska känslan i foxen. Så det är viktigt att träna på att släppa prestationen. Det kan jag tänka mig. Mm. Ska vi passa på att ta våran standardfråga kanske? Ja. Ska jag bara få med även min telefon så vi får filma det också. Nu har jag satt på den också. Vad innebär danspassion för er? Ska vi ta damerna först? Hon har ju redan svarat en gång för länge. Så hon får länge en chans till nu. Ja, precis. Danspassion för mig. Ja, men det är ju, alltså dans är ju passion, det är ju fantastiskt, det är ju livet, det är ju hälsa på alla sätt och vis. Jag tycker att det är jättehärligt med dans där man är i sin känsla och att man får uttrycka sin känsla och vågar uttrycka sin känsla. Det är nog danspassion för mig, att liksom våga ta plats och finnas. Och Tony? Mm, det blir första gången jag svarar på det här, men ja, för mig är det att det är en stund då jag är helt bortkopplad ifrån min vardag som jag har annars. När jag har kurs ibland, det kan gå en hel dag, det känns som det bara swishar till. Var tog den här dagen vägen? Jag är i den här bubblan. Eller en danskväll eller en mara som man håller på att dansa 6-7 timmar och det känns som att det har gått. Jag kom ju nyss hit, kvällen är slut, vad hände? Men bara stort leende och allt annat är bortkopplat. Jag är bara där och dansar och har roligt. Det är danspassion för mig. Härligt. Mm, det är det. Kommer ni dansa ikväll? Ja. Här. Här, ja. Kontrollfråga liksom. Vi kommer dansa här ikväll. Ja, det kommer vi göra. Det är planen i alla fall. Det är planen. Fast inte med varann kanske. Nej, kanske. Jag kommer dansa med min sambo här. Ja. Mm. Och jag har en följare som kommer. Mm. Som jag ska dansa med. Man får boka in folk här. Mm. Så är det. Mm. Får man göra. Mm. Och vi ser om vi får filmat lite på er när ni dansar ikväll då. Ja, just det. Så känner ingen prestigeångest alls. Nej, precis. Ingen prestationskrav. Men tycker ni det är jobbigt när man kommer ut och då har varit instruktörer på, i vanliga fall när man dansar med andra? Att går ni på någon socialdans efteråt och träffar era elever, känner ni någon prestige? Att liksom, ja men nu ska jag göra precis som vi har gjort på lektionen. Eller är det bara släppa alltihop och så bara dansa? Alltså jag kände nog så i början. Så här, att man liksom skulle leva upp till någonting så. Men nu gör jag inte det längre. Nu är det så här. Ja, men, här är jag, här är min dans och vi har kul tillsammans. Så här är det. Mm. Vi går alltid på... Eller innan det var socialdans och man, innan pandemin så... I våra koncept ingick att vi alltid var med på socialdanserna. Vi vill dansa med deltagarna också. Deltagarna vill dansa med kursledarna. Men jag tror inte jag känner någon prestation, utan det är bara, då får man äntligen dansat. Man har stått hela dagen i mitten och liksom fått titta på alla roliga dansare, så får man vara med och njuta av det här. Mm. Dansar ni då vanligt och liksom eran egna dans, liksom, inte bara det ni har dansat på dagen på kursen? När ni dansar socialt tillsammans? Ja, då dansar man ju med den personen och då skapar man ju sin dans tillsammans. Så socialdansar man, så socialdansar man ju. Det behöver ju inte bara vara det som vi har gjort på kursen. Nej. Skor måste vi också komma in på lite grann. Skor är roliga grejer. Det är livsfarligt. Tål, det ser inte riktigt garoar ut. Ja, det går åt en del. Och du dansar i högklackat har jag sett, i alla fall på kurserna. Ja, när jag följer så dansar jag i stort sett alltid i klack, även på socialdans. Mm. För att?
För att jag tycker att jag får hjälp i dansen när jag dansar med klack. Jag får enklare, bättre hållning, lättare att hålla balanspunkten fram på foten och så. Behöver du det mer som följare än som förare? Alltså förare vill jag inte dansa högklackat, för att då behöver jag vara mer stabil, upplever jag ofta. Ah. Mm. Så att då tar jag av klackarna när jag för. Okej. Okay. Mm. Och Tony, har du klackar när du följer? Nej, jag byter inte skor. Jag har två par skor. Och det räcker för mig. Jag tänkte fråga, hur många har du, Erika? Alldeles för många. Och då säger Maria, kan man ha det? Nej, det går inte. Det blir trångt i bilen bara ibland. Ja, jo. Det är när man har försäljning av skor också i sin danslokal. Så ja, det är det ju lätt många. Och det har ni? Ja, det har jag. Och det är ju lite som en godisaffär. För ni säljer både kläder och skor? Ja, precis. Mm. Även på nätet? Ja, det gör vi. Och med dansskorna så samarbetar vi ju med dansskor.se, så det är deras skor som vi säljer. Så i studion i Kalmar har vi också en skobutik som man kan komma in och prova och sådär. Och de ser ju jag varje dag. Och de är ju jättefina. Samvetsfråga då. Är det sådana skor du dansar i också, eller köper du på andra ställen med? Det är de skorna jag dansar i. Är det. Mm. Tror du hon hade svarat på det? Jag såg nämligen några som stod på scenen förut, så jag har en baktanke med min fråga. De glittriga rosa klackarna? Ja, men de är därifrån. Mm. Så vet du vart du hittar dem någonstans? Ja, vad har du för skor, Tony? Nej, men jag har två par skor. Jag har ett par skor som har gummisula. När golvet är lite halare så kan jag ha dem som får lite mer fäste. Så har jag ett par skor med mockasula. När det är lite strävare golv så får jag halare. Så att det är ungefär det jag har, svarta läderskor. Ja. Gillar du att ha glid eller vill du hellre ha fäste? Jag vill hellre ha lite mer fäste när jag dansar. Ja. Beror det kanske på att jag tar lite mer steg. Jag plockar in en ganska mycket teknik från tangon. Då man väldigt sällan egentligen glider på golvet. Ja, passar det med. Sen har jag ju lekt med tanken. Det finns ju en del manliga dansare som följer som faktiskt dansar i klack. Det skulle vara kul att prova någon gång och känna hur det känns. Det tycker jag du ska göra. Det har du några 43 år? För dig. Ja, det har jag. Mm. Mm. Med dig? Inte med mig. Nej. Vi tar det nästa gång. Vill du ha rosa eller vill du ha blåa i glitter? Ja, ska finnas. Ja, röda. Vi har ju haft lite utmaningar under det här året när vi har fått varit kreativa och dansat på gräs och dansat på basketplan och dansat på... Gräs och klackar är inte alltid det går hem. Nej, då var det inga klackar. Det var inte det? Nej. Men då får man ju anpassa turerna också och så. Anpassa dansen efter underlaget. För basketplan var ju verkligen... Ja, bomfast. Mm. Ja. Men då gjorde vi coola grejer till det. Så det var roligt. Mm. Kan inte vara så kinkig med golvet längre. Ja, men visst är det bra. För det finns ju en del sådana här utomhusdansbanor som man inte har en aning om vad det kan vara för golv. Eller en gräsplätt eller asfalt eller vad det nu är för någonting. Mm. Och där man kan ju dansa ändå. Ja, så men, man är försiktig då. Så man just, gör sig illa. Precis. Just med basketplanen var det roligt, för då hade vi gjort en plan inför vi skulle dit. En ganska noggrann plan. Mm. Och då visste vi inte om vad det var för golv. Vi trodde att det skulle vara som en vanlig dansgolv. Och när vi kom dit så var det tvärstopp. Det gick ju inte att pivotera foten alls. Så vi fick ju riva hela planen egentligen och bygga om den utefter det. det är det som är roligt. Det är utmaningarna. Ja. Och det lär vi ju också ut och veta om i våra ledarutbildningar att man har en plan, men den kommer man troligtvis inte kunna följa till fullo, utan vad är din nödplan om det inte fungerar eller det inte går som du har tänkt dig? Plan B, C. Ja, plan B, exakt. Precis. Mm. Hur många skor brukar du ha med dig om du ska ut och socialdansa på en kväll? Kom tillbaka till det. Ja, men vi var ju faktiskt på underlag. Och så. Ja, okej, du tänker så. Ja. Tur du hade det där, du. Ja, men inte så farligt. Jag har bara med mig tre par hit. Ha? Så det är inte så. Inte så mycket. För att jag glömde förarskorna. Så att jag borde haft med mig fyra par. Mm. Är det två par utan klack och två par med då? Eller? Tre med klack, ja. Och så tre borde jag haft ett par utan. Mm. Vad är då syftet med att ha tre med klack? Ja, säger hon som har hur många skor som helst hemma. Ja, men det kan ju vara olika anledningar. Jag kan ju hitta fler nu. Dels kan det vara hur de sitter, att det är skönt att kunna byta. Man har samma skor länge. Så. Men sen är det också lite med underlaget. En del har jag dansat på längre, en del har jag dansat på inte lika länge. Så, de är olika slitna i sulorna, på sulorna. Ja. Sen så, här var det ju ganska halt, så då ruggade jag upp sulorna och då hann de plattas till lite grann under första workshopen, så kunde jag ta de andra som var nyruggade. Så du kör mockasula då? Ja, alltid mockasula. Alltid mockasula? Mm, stort sett.
Kör du samma höjd på klackarna? För det finns ju ett otal olika höjder där också. När jag dansar fox så har jag oftast 7,5. Sen när jag dansar burlesque och high heels så blir det lite högre. 7,5, det är ganska mycket att ha kursen hela dag på. För du går i dem liksom hela tiden på kursen. Ja, det gör jag ju. Men jag är så van med det så att det är inga problem. Ja. Det känns helt bekvämt. Jag hade nog inte gjort det för innan jag hade tränat lite på det. Men när man har fått in det så är det helt okej. Okay. Mm. Vill man vara fin får man lida pin. Så är det också. Så en hel dag som förare Tony i 7,5 cm klackar. Det är nästa utmaning. Ja. Ta det stegvis. Stegvis. Åh, vad dåligt. Jag har ingen sån här trumvirvel. Saknar det mer och mer med vår dåliga humor. Ja. Ja, nej, men jag tycker att jag känner mig lite sugen på att titta mer på mer i alla fall. Jag vet inte om jag vågar gå upp. Jag är lite missnöjd med att vi har bokat en poddning imorgon när deras kurs är. Jag tycker det här var kul att vara med. Ja, det har vi faktiskt gjort. Mm, vi kanske kan få flytta på den kanske. Ja, vi får kolla på det. Om det går att lösa. Det hoppas vi. Ja. Och det där med kursledarkurs. Mm. Ja, det har vi faktiskt pratat om ganska länge. Ja. Men vi kan ju ta det off the record. Det gör vi. Sen lägga semestern vecka 24 då. Just det. Semester, vecka 24. Vi lägger länkar till 24, 27, 29. Vem har tid att jobba? Inte på sommaren i alla fall. Nej. Kan jobba lite mer på vintertid. Det är därför så många är lärare kanske. Ja. Vi har träffat väldigt många lärare här. Ja, okay. Ja, men så kan det vara. Då har man möjlighet att åka på alla roliga evenemang. Mm. Fast vecka 24 är ju skolorna fortfarande. Ja, då hjälper inte det nu. Nej. Man kan också välja att jobba med dans. Så man alltid får dansa. Smart! Jobbar du helt med dans också, Tony? Nej, det gör jag inte. Vad gör du annars? Jag jobbar på en myndighet. Så. Till vardags så håller jag på med det här på min fritid. Kan man säga. På all min fritid, periodvis. Mm. Ja, men det är ju en kul hobby. Ja, det är det. Ja, det är det. Mm. Som vi kan rekommendera till alla. Även de som inte har provat det. Och blir det nu tävlingar i Foxen också? Det är ännu mer roligt. Det blir mycket att prata om framöver också. Ja, helt klart. Mm. Är du utbildad domare förresten? Mm, ja. Ja, det du också, Erika? Nej, inte än. Inte än. Men det finns plan? Ja, men det är absolut. Det vore jättekul. Och det kommer det bli, när det här drar igång igen så kommer det ju vara alltså domarutbildningar, kursledarutbildningar. Svenska Danssportsförbundets initiativ och projekt här nu med att styra upp eller sätta Foxen på en mer på kartan på ett annat sätt kommer ju också bli jättespännande framöver när det projektet rullar igång och rullar mot mål. Hur ser ni på hösten och så här nu? Vad tror ni kommer att hända med dansen när pandemin släpper taget? Om pandemin släpper taget så tror jag att det kommer bara som en ketchup-effekt. Det ser vi redan på Happy Kalmar. Alltså mycket stort intresse inför hösten. Och många som är så här, jag har velat prova men inte vågat på grund av pandemin. Och många som har väntat på att få börja igen. Så att det är stora förhoppningar om att det ska sätta fart ordentligt. Mm. Mm. Jag har sett en del klipp när ni kör lite dans på stan och sådär också. Ja, just det. Berätta om det. Vi har ett samarbete i Kalmar med Kalmar City. Så att när de gör aktiviteter och event så brukar vi göra lite pop-up-uppvisningar. Och det handlar ju mycket om att visa upp dansen. Framförallt kanske för de som inte har dansat innan. Vad är dans? Visa att det är roligt och att det är dansglädje. Och visa att vi finns och vilka vi är och så. Och det brukar vara väldigt uppskattat, så det är kul. Och då är det kullersten. Så är det lite andra skor. Oj, just det. Lite andra skor. Ja, det är jätteroligt verkligen. Ja, det går inte med klack där. Nej, kanske om vi kör burlesk då. Har man en stol att hålla sig så kan det gå bra. Lyckas ni få unga att börja dansa hos er? Alltså ja, men det är ju mer då den här high heels, burlesk som lockar mest yngre. Och pole dance har vi också. Det är mycket yngre tjejer. Pardansen så har vi fortfarande en hög medelålder, även om det har varit en del yngre par. Och det har väl varit kanske en fördel med pandemin att det har varit parbundna kurser. Mm. Där har fler unga vågat. För att de bara behöver dansa med sin egen danspartner. Mm. Så det var väl lite så som jag kände i början. Att man kanske inte vill vara så nära vem som helst och sådär. Så men jag tror det var på er sida jag läste att man behöver inte byta partner om man inte vill
Så man kan anmäla sig till en kurs och sen bara dansa med sin partner? Absolut. Det är min tanke framöver. Ja. Även om rotation är möjligt. Ja. Att man kan välja. Och det är väldigt enkelt. De som vill rotera står på en sida och de som inte vill rotera står på andra sidan. Så kan det vara så kanske att man börjar känna sig tryggare att man väljer att börja rotera. Eller så gör man inte det. Eller känna sig deltagarna och så kanske så småningom. Om det inte är främmande människor. Det är en bra grej. Det har vi faktiskt vi kört någon gång också. Ja. När det var, jag kommer inte ihåg vad det var för dans, men det var i alla fall någonting som man skulle överlåta. Jo, det var nog blues eller något, va? Man skulle överlåta ansvaret i vissa lägen och val, fattningar som satt hamnade lite väl intimt. Och då sa vi att men det gör vi bara med varandra. Och det var ju inga problem heller, så det funkar jättebra. Det är också en del i kroppsintegritet. Vi kan ju tycka att det är jättenyttigt att dansa med olika partners och sådär. Men personer som inte kan av olika anledningar vara nära andra, de ska ju också kunna dansa. Man kanske har erfarenheter som väcks när man är nära andra eller sådär. Det vet ju inte vi. Så att jag tänkte, det är inte våran roll att tvinga på närhet. Utan det väljer man själv. Jättebra. Tusen tack för att ni har kommit hit och poddat med oss idag. Ja, tack så jättemycket. Det har varit superintressant. Jättekul. Många nyheter. Ja, verkligen. Vi har lärt oss massor även på den här stunden. Trots att jag gör slow, quick. Fast det gör du inte hela tiden. Vi gör det som grund, men det är inte det vi gör hela tiden. Nej. Ja, jag dansar. Det är underbart. Det är ju över, för vi dansar tillsammans. Provar vi, absolut. Tack så hemskt mycket. Tack. Tony Mörk och Erika Lund. By. Lundmark tänkte jag sagt, men det var längre upp det. Från Happy Dance och Fox Fusion. Jättekul att ni kunde komma hit och jättekul att ni har lyssnat på dagens avsnitt. Och vi ser verkligen fram emot att dansa Fox. Åka på Foxvecka och tävla i Fox. Ja, så denna gången kan vi faktiskt säga att vi ses på dansgolvet. Ja, kan vi göra. Ha det gott! Tack så mycket! Hej, hej!